dricks för mycket bland studenter nu för tiden. Nationsliv och annan studentkultur får många studenter att drabbas av alkoholism. Och frågan är, hur ska vi få dem att dricka mindre? Blått parti, har ni några idéer? Nej, men det är ju ett jätteproblem. Det här är det ju. Jag menar, när de kommer ut i yrkeslivet sen så kanske de är totalt alkoholiserade. Du kanske går till en läkare till exempel och säger, åh, jag är lite krasslig, är det något som går nu? Och han tar fram stetoskopet bara, helan går! De studerar för att komma ut i arbetslivet, eller hur? Och vara förberedda där. Och arbetslivet, vad är det? Ja, det är firmafester, det är personalpartaj, det är after work, det är bjudmiddagar. Ska då våra studenter inte liksom vara förberedda på att välja i sig sprit? De kommer bara... De kommer inte klara sig. Nej, jag blir uppbrakt. För varje år så gnälls det från studenternas håll att de får för lite bidrag. För lite studiebidrag. Men nu ser vi ju vart det här studiebidraget går till. Till sprit. Våra skattepengar går till sprit. Sprit till folk som inte har råd att betala sin egen utbildning. Sprit till, det vill säga, sossar, miljöflummare och kommunister. Dessa samhällsparasiter som läser de här vanvettiga kurserna genus, filosofi, filmvetenskap, Harry Potter. Jag säger dra in studiemedel för dem, så kan de sitta där på sina föreläsningar spiknyktra och inse, vad är det för en jävla utbildning jag har valt? Det är väldigt lätt för de här två herrarna här på andra sidan att sitta och raljera över ämnet. Men vad vi diskuterar är alltså fattiga studenter. Fattiga studenter som är tvungna att dricka en hel flaska tequila bara för att komma åt den här lilla proteinrika larven längst ner, för de inte har råd med mat. Ni har ju ingen aning. Ni har inte ens gått på universitetet. Det finns ju ingen i Röda partiet som ens har gått på universitetet. Har ni varit på en gask? Har ni suttit på en sittning? Har ni sjungit O gamla klang? Har ni gjort det? Nämn en enda socialdemokrat som har en utbildning, som har universitetspoäng. Nämn en enda. Jag vill, Henrik, helt att du nämner en enda. Säg en enda. Säg en socialdemokrat som har en utbildning på universitetet. Jag vill att du säger det nu. Jag vill ha det namnet här. Nu, Henrik. Thomas Östros. Ja, men fan, vem är honom på en gask?